people writing songs that voices never shared. No one dared disturb the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, no one dared disturb the sound of silence. Med låten Sound, The Sound of Silence, så satte Simon & Garfunkel kanske lite oväntat ord på ett väldigt svenskt fenomen. För Sverige är på många sätt ett helt fantastiskt land. Men också ganska konstigt. Vi är ett av få länder i världen som besjunger döden i nationalsången. Jag vill leva, jag vill dö i Norden. Men när någon vill prata om densamma, när någon för samtalet om döden på tal i sin närhet, på sin arbetsplats, med sina familjemedlemmar eller sina nära vänner, då blir vi allt för ofta allt för tysta. Att Sverige inte pratar om döden har många goda orsaker. Här har de flesta av oss, inte alla, det vet vi, men de flesta av oss har mat för dagen, kläder på kroppen, tak över huvudet. Vi har god utbildning, vi tränar, vi äter rätt. Det finns en uppsjö av dieter och hälsoråd för att må så bra vi bara kan. Idag har vi tillsammans med Luxemburg en av världens lägsta barnadödlighet, samtidigt som vi lever längre än någonsin förr. Vi har inte bara blivit du gamla, du fria, utan också du gamla och du friska. Men det har hänt någonting med döden från igår. Om de flesta igår dog i hemmet, så somnar de flesta idag istället in på hemmet. Och bortom den egna sfären, den döden som tidigare varit vi, så har det skett en förskjutning. Den har professionaliserats. Den har flyttat fram i tid, men också i rum. Döden har fått visitkort. Döden har fått professionella titlar bakom varje mått och steg. Det är inte längre familjen, de nära anhöriga, som ombesörjer dödens riter. Istället är det en undersköterska som har torkat den döendes, så småningom avlidnes, tårar. Det är en läkare som har ställt diagnosen, en begravningsentreprenör som ombesörjt begravningsritualen eller begravningsarrangemanget, en jurist som ordnat med bouppteckningen, en diakon som hållit i sorgegruppen, en präst som överlämnar den avlidne i Guds händer och en florist som iscensätter den avlidnes liv och minne i blommor och färg. Det är inget fel i det här. Tvärtom ska vi vara väldigt tacksamma för var och en, varav flera av er sitter i det här rummet här just nu och andra är vid skärmarna runt om i landet. Det är en tacksamhetens kedja av liv som tar vid där döden börjar. Men den gör någonting med vår egen förståelse för vår egen dödlighet när den är på replängs avstånd. Den död som igår var ett vi, ett verb, något man gjorde tillsammans, den är nu ett ni, ett dom, ett där borta. Ändå har vi inte lyckats avskaffa döden helt och hållet, bara flyttat den i tid och i rum. Därför är det viktigt att vi tar vara på varje minut av liv, att inte prokrastinera bort livet självt i jakten på någonting som vi inte uppnår. För när döden väl kommer, då kommer den ofta i tystnad. Tystnaden är frånvaron av ord.
frånvaron av ljud. Intet, brukar man ibland säga. Jag undrar om inte det är precis tvärtom. Att i tystnaden bor de största meningarna. I tystnaden får vi ro att tänka de tyngsta tankarna. Tystnaden är dödens språk. Men för att göra tystnaden till dödens språk så måste vi också kunna skilja på tystnad och tystnad. För här finns å ena sidan den bedövande tystnad som uppstår när hjärtslagen inte längre slår på den man älskat. Här finns tystnaden när sms-signalen inte längre ljuder i vardagen eller när skratten man är så van och förtjust i inte längre hörs. Den tystnaden där man ropar och inte längre får något svar, det är en typ av tystnad. Vi kan kalla det bortgångens tystnad. Saknadens tystnad. Å andra sidan har vi en tystnad som förstärks när människor omkring familjen som har drabbats av ett dödsfall drar sig undan. Drar sig tillbaka. I Sverige är ett av de värsta brotten man kan begå det att sätta sig bredvid någon på bussen. I alla fall i Stockholm där jag bor. Och om det finns lediga stolar någon annanstans ska jag säga. Man får ju såklart sitta där man vill när platserna sinar. Men man sätter sig ogärna allt för nära. För man vill inte tränga sig på. Inkräkta på den privata eller personliga sfären. Det där som är precis där jag sitter eller står. Men här finns också en utmaning som är väldigt tydlig i Sverige. Den gäller i väst i synnerhet, men den gäller i ännu större utsträckning i Sverige. Det är att vi inte vill säga någonting i rädsla för att säga fel saker. Vi är så rädda att göra ont värre att vi drar oss tillbaka. Ett dödsfall i min närhet, där blev situationen så märkbar i detta att personer tog omvägar på ICA för att slippa möta blicken på de närmast anhöriga. Man läste ketchupflaskans ingredienslista väldigt, väldigt noga. Jag är inte ketchuptillverkare, men jag tror att det mest består av tomat och socker. Men den här tystnaden, den måste vi bryta. Det handlar inte om att vara den med de största orden eller som är bekväm att ställa sig på en scen. Det handlar om att säga något alls. Och vet man att orden inte räcker till för dig, att det är obekvämt, att det inte passar, att det inte funkar, så finns det gärningar som talar minst lika mycket som orden. Laga en gryta till familjen som sörjer. Rasta hunden som behöver gå ut även under sorgeperioden. Passa barnen, gå på bio, bjud på konsert. Gör någonting av det som ni normalt sett gör i er kompisrelation. Det som gör att ni är vänner. Visa att ni är det också i de svåraste passagerna i livet. Självklart med respekt för det som har hänt. Självklart med omsorg om det människor lever igenom. Men fortfarande, bryt den tystnaden. Att lämna människor i fred med sin sorg får aldrig, så som det också ofta gör i Sverige, betyda att vi lämnar människor ensamma med sin saknad. Men sen finns det en god tystnad. En stillhet, en tystnad som bär när sorgen förlamar livet självt. Här finns en axel att luta sig mot när tårarna rinner. Men här finns också alla ljuslykter i allhelgonatid runt om i Sverige. Här finns blommorna som läggs i stillhet vid platsen för en trafikolycka. Här finns lyktorna som sakta stiger mot himlen efter en drunkningskatastrof. Och även om döden är en individuell händelse, ibland säger man, jag skulle kunna dö för dig. Det är möjligt, det är en fin tanke, i teorin i alla fall. Men ingen annan kan dö i ditt ställe. Döden är individuell. Men när vi
när döden drabbar oss kollektivt i det vi skulle kunna kalla nationella trauman, då är döden en gemensamhetshandling. Då samlas vi så som vi gjort vid Estonia-katastrofen, mordet på Anna Lind, vid Göteborgsbranden eller vid terrordådet på Drottninggatan i Stockholm. Vi samlas tillsammans och vi gör det i tystnad. På ett liknande sätt fungerar ju trons stilla kontemplation och böneliv. Enligt den fransk-judiska filosofen Simone Weil bör människan acceptera tystnaden som en vibration av Guds sönderslitande kärlek. I Jesaja 30:15 kan vi läsa att om ni vänder om och är stilla ska ni bli frälsta. Genom stillhet och förtröstan blir ni starka. Samtidigt är det inte så konstigt att vi saknar ett språk för döden. För hur sätter man ord på någon en erfarenhet man själv inte erfarit? Och hur ska vi lära av dem som har gjort den resan när de just i detta nu inte förmår berätta för oss hur passagen var? Samtidigt är döden, liksom födelsen, hur existentiella de än må vara, också fysiska fakta som sker oavsett vi har ord för det eller inte. Exempelvis är det många som vid självaste dödsögonblicket är befriade från orden eftersom man exempelvis är nedsövd. Det finns ett begrepp som används inom palliativ vård, exempelvis palliativ sedering, alltså att man är nedsövd till omedvetande och får somna in i stillhet. I många av er har säkert läst Ingrid Betancourts böcker. I Även tystnaden har ett slut så skriver hon att vi får stanna i tystnaden och ta in den. I kontrast mot livets puls, trafik, samtal, ringsignaler och måsten finns det i döden en närhet, en välbehövlig stillhet och ett pausrum där vi får ro att greppa och får ro att förstå. Det är därför vi har begravningsakten med sina riter och traditioner. Det är därför vi samlas till minnesstunder med sina delade berättelser om det liv som har varit och som har gett oss så mycket. Och det är därför vi har sorgetid, där det som brustit så sakta får börja läka. Och jag vet inte om ni har sett det, men ni som följer idrott, jag gör ju i och för sig inte det själv, men jag har noterat att sorgebandet har kommit tillbaka. Det svarta bandet som man kan bära över armen eller på jackan som ett synligt men tyst tecken på, eller ett synligt och tyst vädjan om omsorg, om empati och kanske en viss respekt för att man är i en annan situation i livet. Men här finns också, genom alla mellanmänskliga omsorger som vi visar varandra varje dag, minut och sekund, runt om i landet och världen, där samtalet som bryter den destruktiva tystnaden, där och då görs en reva i sorgens sky. En spricka där kärlekens ljus faller in och lyser upp. Någon, en främling eller en nära vän, som genom sina ord, handlingar eller blotta närvaro sätter en fot i dörröppningen och hindrar den från att slå igen. Och där, precis innan vår stund ska avrundas, så skulle jag vilja be er om en sak. Jag skulle vilja att vi för ett kort ögonblick förenas här i Umeå, här och nu, i en tyst minut. Vi gör det för de som faller offer i anfallskriget i Ukraina. För var och en som förföljs i Uganda
för hemlösa på våra gator och för var och en som känner sig ensamma. Vilket är allt för många på allt för många platser. Vi gör det för dem vi saknar allra mest. Vi gör det för livet självt och vi gör det tillsammans. Som slut på ett samtal om döden. Tack för det ni gör i dödens närhet. Tack för alla torkade tårar, för samtal i sorgegrupper, för begravningsakter och minnesstunder, för vänskap och omsorg om människor som befinner sig i dödens närhet, i den palliativa vården, på vårdhem och sjukinrättningar, ålderdomshem, men också allt för ofta bland unga. För dem vars liv blev för tungt att bära och som avslutades i förtid. Tack för att ni finns, för det ni gör i dödens närhet och för den här gemensamma stunden av tystnad. Framförallt också tack för att ni har lyssnat.